Gunnar Jan Jonsson. Hej hej på dig, Gunnar. Jajamensan. Här är du 100 år. Ja. Det har hänt mycket det här med huset. Ja, jag har inte varit med alla 100, men stor del av dem faktiskt. Ja. Ja. Hälften i alla fall. Ja, det kan man säga. Ja. Som aktiv. Ja. Så tittar man bara på. Ja, visst. Herre, vad har du för minnen härifrån? När du har hit och svängt dina lurviga. Alltså, du, det är många. Nej, men man, när man var ung, då var man ju ofta än att jobba. Man såg ju klärlås och sålde biljetter, tog biljetter. Mm. Så det var mycket jobb man fick ställa upp på. Ja. Det var ju kul. Ja. Sen alla danser som var. Det har lagt grunden till mycket bekantskaper. Ja, det förstår jag. Både före och efter. Ja. Hur många gånger har du tagit ut runt ämnet i byn och så köter det och hånglar? Ja, när det var kallt så hände man gjorde för att hålla värmen. Ja. Exakt antal gånger det kan jag inte säga, men nej. Det var ett par gånger antar jag. Ja, det förstår jag. Ja, ja, absolut. Var det här då när Sven Ingvar så... Ja, ja. Sen kommer Gösta Jonsson och spelar skiten ur dem. Ja. Det var ju fler stora band. The Panthers minns jag. Ja, så de var det ju... Trime Bumba var här. Ja, ja. Sedermark körde knappar av dragspel och bytte forter. Ja, ja, ja. Så att det var ju en väldigt fin tradition. Varenda, varannan dag jul var det dansen och varje nyårsafton. Ja, mm. Trimme Bumba minns jag speciellt för att kompisen var chaufför åt dem. Jaha. Och då var man ju ute och raggade med bin där så att en viten får du Fairline. Ja, ja. Och du vet, det var ju inte svårt att få kring folk heller. Nej, det kan du inte ha. Nej. Nej, det härliga minnen. Ja, det är det absolut. Ja, sjutton. Och nu är det ju renoverat och ändå bättre. Ja. Det har blivit bra, väldigt mycket gjort sista åren här. Mm. Så det är ju... positivt. Jag har fått vömma och hjälpt till en del jobb även här ändå sen. Ja, visst. Ja. Så att, nej, det är kul. Ja, visst är det. Ja, nu kan jag gå och höra om frugan och Margit, vad hon säger om dig. Nej, jag ger inte det. Nej, nej, inte nej, nej, snälla. Ja. Okej. Bra jobb. Tjena du, Håkan. Du har väl mycket på föreningshuset under ungdomen här, va? Jajamän. Har du några mysiga minnen att berätta? Nej, det var... mysig och mysig, det var ju alltid roligt att vara ute på dans. Det var ju i början av karriären där. Ja. Och det var ju väldigt fina danser då med Gösta Jonssons orkester bland annat. Mm. Som har, tror jag, publikrekord kanske. Jajamän, det har de. Mm. Spöa Sven Ingvar, sa de. Ja. Och så var det ju här för Sveg då. Cedermarken, ja. Cedermarks. Ja. De var populär. Ja. Så det var roligt. Träffade du frun den här på den dansen? Nej, inte här eller. Nej. Men du har dansat många gånger man är hemma. Ja då, det ja. Var jag. Mm. Ja. Gått bakar knuten och täger din sup. Och... det hände då. Ja. För man, Nedvin Kronqvist såg till att man fick ju inte ta in någonting. Eller? Nej, just det. Nej. Och sen svärfar då, Rådsäter. Ja, ja. Ja, då, nej, men hur var det mycket fina minnen härifrån här idag? Ja. Det är från Hackarsfals och jag har också mina minnen härifrån. Vi pratade nyss med Håkan Danielsson och han berättade om dansen här och han berättade om en Gösta Jonsson orkester som har rekordet här. Och det är en pappa den då? Jajamän, det är farsan och hans gäng då. Ja. Med John Henriksson och Egon Sandström och Rolf Bengtsson och Ingvar Eriksson tror jag det var då. Kanske någon mer också som inte, ja, jag minns ju inte naturligtvis. Nej. Men de har ju berättat. Ja, det var ju fantastiskt med publik på danserna på den tiden. Ja. Helt otroligt. Det var till föreningshuset i Hackås man for. Ja, det var ju det. Vad hette, har du några speciella minnen härifrån då? Ja, det är ju allt ifrån man var här när man gick i skolan och tittade på teater. Och jag var inte med i teatern själv, jag trodde sig inte. Nej. Men det var ju fantastiskt att få se. Ja. Och sen har det ju blivit lite spelning. Jag spelar ju själv nu. Mm. Bland annat så spelar vi på en julfest som Bergs kommun ordnar för skolorna i kommun. Och det stormade väldigt den där kvällen. Så strömmen gick. Men då fick vi iväg och låna ett litet elverk och lite bränsle. Och så hade vi en stor ficklampa på scen som vi lös upp i taket på föreningshuset. Så det var lite ljus i lokalerna. Sen körde vi med elverket. Och när soppan var slut då fick vi ta paus och tanka. Ja, det var ju inte bejthack och koner. Nej, det gick inte. Vi fick dra ner så mycket som möjligt på det som drog strömmen. Det gick bra. Ja. Sådär. Och idag har vi en fantastisk dag. Nu är det henne att spela.
spela på lite musikkryss nu, ja. Mm. Och fortsätter vi nu efter lite gott fika. Ja. Och sen lite senare fortsätter de med lite karaoke på lastbilsflak här. Ja, ja. Det är lite utställning här inne. Ja. Som berättar lite historia om huset då. Mm. Tack för att du har, Erik. Ja, men tack så mycket, Gunnar. Vad trevligt. Ta en kopp kaffe nu. Ja, det gör jag. Ja, det gör jag. Ska göra. Ja, tack. Tack. Hej. Hej. Hej på dig, Maud. Hej, Gunnar. Vi är på 100-årskalaset du var. Ja, väldigt trevligt att träffa alla. Ja, det var... Jag är ju tillbaka här i Hackås. Och du har lite minnen här från hennes hus, förstår jag. Ja, det har jag. En gång var jag ju med i en orkester som hette Jörn Evans med Maud. Mm. Så vi spelar ju nonstop här med Sven Staffans. Ja. Och det är några år sedan. Ja. Mm. Men minnen lever kvar ändå, va? Ja, oja, det gör det. Tänk om den vägen kan prata. Ja. Då vågar man nog kanske inte lyssna på, eller? Nej, tror inte det. Nej, inte i våran ålder. Nej, nej. Nej, det var mycket roligt här. Ja, verkligen kul. Det var ju Hackås, Tandsbyn och så Fåker. Sven Engvart, de var ju här när de... Ja. Men de tog ju rekorden, men sen kom ju Gösta Jonsson och spöade dem. Nej. Jo. Det visste jag inte. Men de som var kanongängar, det var ju Cedermarks. Ja, ja, de är... De sitter ju i väggarna här. De sitter i väggarna här, ja, fortfarande. Ja, det var jag. Absolut. Ja. Ja, ja. Nej, men då ska man ju gå runt och hälsa på gamla vänner här då. Ja, det ska vi göra. Jajamän. Tack ska du ha, Gunnar. Tack själv, Maud. Ja. Sköt om det. Detsamma. Hej. Hej.